Nu börjar vi närma oss finalerna i Hantverkar-SM för... Ska jag inte alls säga. När det gäller taktik så kan man naturligtvis ge hur många tips som helst, men grunden i all taktik är ju ändå kommunikationen och samspelet, och hur ska man resonera där i kommunikationen med sin partner? Det är viktigt, självklart, att man pratar med varandra så att man hela tiden täcker varandras rygg. Sen kanske man spelar på förhandssidan, då är man alltså... Samspelet där med backen, det är att egentligen föran spelar lite åt backens sida. Så föran spelaren ska egentligen marinera bollen lite så att backens spelaren får sitt läge. Så därför kommer det vara många bollar som kanske kommer i mitten som backens spelaren tar mer än föran spelaren. Men återigen, där måste man prata med varandra. Mm. Så att man är med hela tiden. Och hur är det vi ska kommunicera med varandra? Alltså när matchen pågår, när bollen är i liv, hur stödjer vi varandra då? Eller vad säger vi till varandra? Till exempel när vi går fram på nät, då kommer en hög boll i mitten. Då kanske ena skriker det är min, eller det är din. Och när de andra kommer fram på nät, då är det viktigt att den personen som inte får bollen berättar vart de står någonstans, om de är tajta, om de är i mitten eller om de stannar kvar bak, så att han kan liksom slå en boll som fixar själva problemet. Och sen så håller vi på att peppa varandra naturligtvis. Självklart. Mellan bollarna. Alltid. Och vad kan vi snacka om där då? Alltså, vi får inte prata för mycket, men vad är det ändå vi ska påminna varandra om? Inför serv och retur. Jag tror att det viktigaste är att vara positiv, för att det kan vara att motstånd eller att din medspelare missar, men hela tiden vara positiv. Ja. Men i spelet alltid kommunicera med varandra så att man inte är tyst. För det är bra för motståndarna att höra också. Mm. Att de är på gång. Ja, visst. De kan det här. Ja, de vet vad de håller på med. Och peppa varandra naturligtvis är superviktigt. Alltid. Det är inga suckar. Exakt. Inga nej. Inget sånt, utan bara... Exakt. Vi tar nästa boll. Vi tar nästa boll. Kom igen. Exakt.